Och magasinet har nöjet att få träffa en amatör som har hållit till i svensk travsport i många, många år. Närmare 900 segrar har blivit för Gustav Lennarsson, numera hemmahörande i Vännäsby. Och Gustav, vi sitter här på stallbacken på Bergsåker. Det här har varit din miljö i stort sett hela livet. Ja, det kan man ju säga. Hur började en gång? Hästar, och fanns det inga andra yrken att tänka på när du växte upp? Ja, alltså, jag kommer ju från en travintresserad eller hästintresserad familj. Både på, från moderns och faderns sida. Min morfar var, ja, höll flera hästar, men det var ju mest premiehästar. Så jag var hos han på somrarna, och sen började med travare hos mina farbröder. Hemma hos mig hade vi just då ingen travare, men vi hade skogshästar och sånt. Så jag har ju inte bara hållit på med, jag har ju kört med hästar i skogen och kört lastbil. Och så började jag mer och mer med travhästar. Jag köpte min första häst, egna häst, då var jag nog 16 år. En tvåårigt sto efter Solo, som jag räknade med att skulle börja köra med när jag blev 18 år. Men den hann jag som att slita ut när hon blev 3-4 år. Så den blev det då inget särskilt utav. Men oftast är det kanske så att man förstör sin första travhäst. För den får vara som en lärohäst. Och det är klart, man lär ju en hel del utom misstagen man gör med hästar. Sen tänkte jag det att nordsvensk, jag ska ha varmblod istället. Det går ju dels fortare och sånt. Så då köpte jag en varmblodshäst. Då var jag 18 år gammal, ja. Köpte en, och ja, han vann inget första hösten jag hade den. Jag började med ändå kanske i augusti, september månad. Men däremot tog jag min första seger med denna häst i mars månad på Årjängs travbana. Och han hette Guy Express. Och kommer du ihåg på vilken tid han vann? Jag kan inte säga, men det var ju en häst, han hade 27 i tid då, och så var det vinterbana då, omkring 1,30 ska jag tro, han segrade på. De hästarna har du nämnt, Gustav, vad var det för inköpspriser på dem på den tiden? Vilket årtal var det här? Ja, det här var 47, 46 var det nog. Ja, den här hästen kostade 1050 kronor. Den här Guy Express. Och sen hade du kvar honom? Ja, jag hade en kvar och kanske 3 år. Och då blev han som såld. Och då hade han kanske inte så mycket att hämta mer på. Tror han kom upp till Dalarna. De började med travbanor där. Och sen vill man prova nya hästar. Sålde och köpte en ny. Eller jag hunnit köpt ett par till under tiden. Och så var det som då började och rulliansen, kan vi säga. Jag vet, Gustav, att Örebro invände sin travbana, den nuvarande i Marieberg, så var det där och vann en dubbel, eller om det var en trippel? Ja, dubbel var det nog, ja. Ja, det var väl, kan det vara 56 eller? Ja, det är troligtvis något sånt. Ja, ja. Är det någon bana i Sverige som du inte har kört på? Ja, jag har ju kört på de flesta banorna, och en del banor har hunnit blivit nedlagda också. Men Kalmar har jag aldrig kört på. Och i Visby har jag varit och träningskört, eller jag har provkört en häst när jag var där, men aldrig i tävling. Så de två banorna har jag då inte kört på. Sedan då var vi i mitten på 50-talet, då hade du varmblod, sa du. Sen i början på 60 så svängde det, och så började du ha nordsvenskar igen. Ja, det är klart att man får ju prova bägge sorterna, tänkte jag. Och ja, jag fick ju tag i någon. Ja, i början där hade jag inga så bra nordsvenskar heller. Men sen köpte jag in en tvååring där, och vid namn Solpatrik. Och den
den började bli bra redan som treåring och fortsatte att utvecklas. Och sen blev det ju flera nordsvenskar där, ja. Solpatrik, hur många segrar vann du med honom? Ja, det kan jag inte säga bestämt, men det var en häst som han har startat rätt mycket i sin korta karriär. Han blev sedermera utslagen, just Gustav. Vad hände då? Ja, vad hände? Det är något som jag inte fattar just då, men alltså det blev en blodgruppering som grupperade fadern och modern. Men han var ju naturligtvis efter sin fader och sin moder, det var han ju. Men sen gick de ett steg längre bak. Och då säger de att det stämde inte. Nej. Och det här orsakar väl en hel del problem för dig, för jag vet att du drabbas av en avstängning utav det här. Ja, det är klart. Det är inte roligt med såna här problem, för att jag själv köpte ju hästen på annons. Jag var utannonserad i Trav Galopp från den som tvååring. Och det är ju andra personer som drabbas då. Och sedan då, efter den här sessionen i Värmland där du växte upp, då drog du upp till Umeå. Ja, 66 flyttade jag till Umeå egentligen. Min fru var från Umeå och hon fick ett jobb där uppe. Och då var det ju att följa med henne på ett vis. Och i Umeå har du trist dag, Gustav. Hur många segrar har du tagit i dags dato? Jag kan inte säga så bestämt det där. Jag håller ingen direkt räkning, men jag hoppas att ja, det kan aldrig bli någon sådär inemellan. Så att det... Jag såg, Gustav, att någonstans i Expressen var någon som frågade i vintras, och då tror jag att du hade kommit upp i officiella statistiken mellan 850 och 900. Ja, man vet inte riktigt, för att de har dålig bokföring där i början, och så på en del, kanske inte permanenta banor, men en del banor har ju totalisator, så borde räkna sådana segrar. Jag körde en del. Jag vann förresten det här Värmlands travarsällskaps jubileumslopp, 70-årsjubileumslopp, och nu har de 410-årsjubileum. Så det måste ju vara för 40 år sedan, va? Mm. Ja. Hur många hästar har vandrat genom dina händer? Har du någon? Nej, som går inte att räkna på fingrarna direkt, men det är en hel del, ja. Ja. Och bilar, då har du nött ut en tiotal? Ja, men det har inte varit några nya bilar från början, men det har varit bättre begagnade. Ja, men ändamålsenliga. Ja, så där. Man har ju för det mesta hund fram på travet. Hur många hästar har du som du ligger värmast om hjärtat? S-Express kom jag ihåg, Solpatrik har vi nämnt. Sen hade du väl någon gammal fin bloding också? Ja då. Alla hästar. Man är ju som hästkär, så att... Vi säger, mister vi en häst, vilket är en föla som dör i förningen och sånt där, den sörjer vi ju, hela familjen. Och det är ju så med hästar, de andra, man håller väl ingen mer eller mindre. Men Pia Express var ju en av dem som vi, ja, värnade om, och så, flera andra. Mm. Om vi tittar då, Gösta, tillbaks på traven när det började och den upphetsning som har blivit nu mera, då tänker jag på den stress och det ska gå fort mellan loppen. Och tycker du, Gösta, att det var bättre förr? Ja, det är bättre förr och bättre förr. Det kan ju diskuteras, men det är ju bra även nu. Om vi tittar på de hästar du har idag, Gösta, vilken tycker du har bästa utveckling i stallet? Ja, det är ju den här Grans Rigel. Han... måste jag nog tro att det finns en del utveckling till i. Jag var själv på Bornholm, en dansk bana på ön där, som var 523 meter. Jag vet, Gustav, att du har varit kört trav i Norge uppe i Harads på en bana som är nästan lika kort. Ja, då, de har ju en del mindre ovaler där i Norge. Bodø till exempel och Harstad. Det blir ju, alltså det sämsta är nog inte att de är så korta, de är ju dålig dosering.
Annars vi säger om det var dosering till snurra runt så där på en 500-600 meters bana kanske inte är så svårt som vi säger att det är odoserade kurvor och sånt som det är på de här. Då får man ha ja, lite beräkningar kanske. Ja, ett stort stall har du ju även idag, Gustav, och tycker att avelspriserna på hingstarna är vänliga eller är det för dyrt, tycker du? Ja, det är klart att det är ju inte så billigt, men samtidigt så de dyraste är nog billigast ändå till att använda sig utav. Är de bättre, menar du? Ja, man hoppas ju det. Vi har låtit betäckt med trolljan här i år som står i Norge. Och vi har ju även provat andra här nu, Pilmin och på Lunar och sådana där. Så man hoppas ju att de högre avgifterna, det ska ju jämna ut sig ändå. Inte så farligt ändå, tycker man, mot om man jämför med varmblod och sånt. Du har ju en son som kör Sören. Är det skönt att ha en som hjälper till? Ja, det är klart. Vi är ju som nästan som rivaler när vi är ute i lopp. Det är ingen som ger sig utav oss. Någon kompiskörning är inte talan på. För slår jag honom, då säger han, nej, nu var inte hästen bra idag, den han körde. Och om han vinner, då är klart, då det får jag mer acceptera. Det var ju en hel del snack just om det här med stötkörning, och det har ju många gånger blivit förhörd. Är det så enkelt som folk tror, det här med stötkörning? Ja, det är det väl inte, för att i regel så tror man ju att ens egen häst är bättre än han är kanske. Så det är svårt att bedöma sin egen häst gentemot andra också. Så det är nog inte så lätt. Den bästa häst du har sett från sidan eller kört mot, vem tycker du det är? Ja, det kom ju lite hastigt, men i nuläge, menar du nuläge? Eller, ja, vi går tillbaka under året har kört. Ja, det är ju svårt och man har ju sett många bra hästar. Det har man ju varit imponerad åt de många hästar. Och vi säger nu som Almsvart till exempel, och inom nordsvenskarna där måste man ju, Anton Winter har ju visserligen sett också, ja, det är undantagshästar då. Ja. Om man säger så här, Gustav, om vi skruvar tillbaks klockan till mitten på 40-talet och skulle få vara 15-16 år igen, skulle du hålla på med trav då också? Ja, det tror jag. Du har inte haft några nackdelar? Ja, nackdelar, det är klart man mött på en del besvärligheter, men de måste övervinnas. Om vi tittar på nästa vinnare från ditt stall, och du kanske åker ut och vinner lopp 11 här idag på Bergsåkern och då med Gransregeln. Ja, det får man ju hoppas, men det går inte att ta ut några segrar i förskott. Då ska jag tacka dig, Gustav, för den här trevliga pratstunden, och så ska vi åka upp till Vännäsby och hälsa på och titta på din fina prissamling. Du har en helt vardagsrum, minns jag, med hederspriser. Ja, man har fått ihop en del under årens lopp. Tack för den intervjun, Gustav. Ja, tack själv.